不开的，哎呀，来的。Mönsikredo är karvart. Så där tog det där. De är ny idag. Nu huskar jag inte vad de hette. Vad hette är det? Så ny är idag. Elfenbenskredo där. Så har vi några molly där. Dalmatinermolly där. Så har vi nå skalare. Och så har vi cyklide där, Texas cyklide. Och så har vi zebra cyklide där. De är så fina, syns jag.